Ja, Kalle, besegrar IFK Göteborg med 1-0 här på Ullevi och går vidare till semifinal i Svenska Cupen. Hur nöjd är man med det som lagkapten? Det är ju jätteroligt alltså. Det är en fantastisk insats av grabbarna. Och, man blir stolt att få tillhöra den här föreningen när man lyckas vinna här på Ullevi. Det är ju jättekul att vi är i semifinal. Ja, vad säger du om er insats? Ganska jämnt i första halvleken då, men sen blir ni tillbakatryckta i andra och får försvara den där ledningen. Ja, precis. Första halvleken är ju, som du säger, det är lite bollbyten och vi känner väl att vi är med, absolut med i matchen vi har gjort. Vi har en 1-0-ledning och vi ska försöka spela ut här i andra, men det blir ju lätt lite psykologi och de trycker på för att få en kvittering medan vi försöker försvara och gå lite på kontring blir det ju. Så att, men vi gör det ändå bra och lyckas försvara. Det är ju det som är det viktigaste och vi håller nollan intakt. Så det är ju väldigt bra gjort ändå. Ja, och sen i det här försvarandet i andra halvlek då, så åkte du på ett andra gula kort och en utvisning. Det var många som inte var helt nöjda med det domslutet. Vad känner du själv? Nej, jag känner ju också att man är ju inte nöjd när man åker ut. Det kändes billigt, måste jag säga, för att få ett gult till. Så att det är inte jag som dömer utan det är domaren, så att jag får ta det som det är. Ja. Hur kändes det ändå att få komma tillbaka ut på planen som vinnare sen efter slutsignal? Ja, det är ju fantastiskt skönt. Jag visste att vi skulle fixa det här. Vi kan försvara oss så pass bra och det kändes så att det kändes tryggt, tyckte jag ändå. Men det är klart man vankar här och det är ju, man vill ju inte vara syndabocken ändå, men det gick bra. Ja, en semifinal om någon månad sådär. Vad säger du inför den? Vad tror du om att gå till final? Ja, nej, vi rullar på nu. Nu är det lika bra. Vi vet ju att vi kan slå alla lag och vi vet att vi är ett bra lag och vi har självförtroende. Så att vi får ta den när det kommer. Det är ju några veckor kvar så att vi får se vilka får den lottningen. Men det är ju en jätterolig till match. Vi tar bara som roliga matcher och roliga erfarenheter för oss att få spela på sådana här stora planer. Det är kul. Många supportrar här idag också. Ja, jättekul att få tacka att de kom och en lång bussresa och det var kul att vi kunde ge dem en vinst. Yeah, Moses, you scored the only goal in the quarterfinal against Gothenburg. How did that feel, getting that goal in the first half? It feels good, you know. I've been like off and on from the starting line all this year, so well, of course I know I've got my confidence back, you know. So I put myself together before the game, you know. So I had to take my chances and it feels good to score the only goal in the game today. It feels so great. Yeah, and advancing to the semifinals, how does that feel? It feels great, you know. So now we'll be expecting even a tougher opponent, you know, because everybody that's left in the tournament now is it's a great team, you know. So it feels good, but we're just going to enjoy this victory tonight. And then, yeah, we'll see what we get next. Yeah, what do you think about your performance? In the second half, you didn't have much of the ball. Yeah, it was the first half was okay. You know, we worked as a team. You know, we didn't lose so many balls, but it was hard in the second half because we got a red card, so it was much tougher. You know, even in the first half, it was a little bit hard. You know, and then we got a red card in the second half, so everyone had to work extra. So. That's obvious that we're going to have some less balls in the second half. So, did you feel that you were playing against the third best team in Sweden? Actually, when I go into the team, I don't know who I'm playing anymore. You know, maybe before the game we might hear it's good about, but when the game started, you know, when we're in the pitch running, I don't know who I'm playing against. So now I can say, yeah, we're playing against the top team. When I was in that pitch, I don't know. Yeah. How happy are you to advance to the semifinals? It's great. You know, last year we went out in this stage and last year against Ørsta, so it's a sign of progress. You know, it's a sign of success. So, I mean, coming all the way from we just got in Super Ettan and making it into the semifinals. You know, we're gonna play against the best teams in Sweden. So, we will enjoy this victory today. So, and then we'll see what happens in the future.
What do you think about winning the semifinal as well and advancing to the final? Maybe playing in Europe this fall? No, I think it's too early to talk about that. We just take it match after match and then we'll see what happens. Thomas Lagerlöf, 1-0-vinst här mot IFK Göteborg och Hammars Mang till semifinalen i Svenska Cupen. Hur känns det? Det känns väl bra. Hur känns det själv? Jo då, det är bara bra. Ja, vad säger du om insatsen? Det blev ganska tillbakatryckta där i andra halvlek i alla fall. Ja, det kom en väldigt, väldigt konstig utvisning just när det kändes som att vi hade ganska bra kontroll på det hela. Det var perioder i matchen, en period i första halvlek och sen i början på andra halvlek då vi inte riktigt hade koll på bitarna. Men annars tyckte jag vi hade hyfsat koll på det utan att spela vår bästa fotboll. För det var långt ifrån vår bästa insats det här. Men grabbarna är förlåtna, vi möter ett tufft lag och första gången på gräs och det är lite svårare att behandla bollen. Ja, igår sa du att det skulle vara intressant att se hur bra ni klarar att föra matchen mot ett här pass bra lag. Vad tycker du fick för svar på den frågan? Ja, jag tycker väl inte riktigt att vi klarade det på det vis som vi hade velat. Men som jag sa, vi mötte ett bra lag som är väldigt fysiska. Och hade vi kanske fått några pass innan på gräs och bekant oss lite mer. För det var lite för många bolltapp. Men Göteborg är även fysiska och starka på ett annat sätt än vi är vana vid. Så att de har också en bidragande orsak till att vi inte riktigt klarar av det som vi hade velat. Men jag tycker ändå inte att det är någon ojämn fotbollsmatch på något sätt mer än efter utvisningen då det klart blir tryck från deras sida. Ja, vad blir det? Fyra raka segrar här nu i cupen mot tre av dem mot allsvenska lag. Vad tycker du här visar på liksom för era kvaliteter? Nej, att vi har massa kvalitet i laget, det har jag vetat sedan tidigare. Vi har massa kvalitet i laget, spelarna jobbar hårt och det finns individuell skicklighet och spelare som kompletterar varandra bra. Så att det finns stor potential här, så jag är inte överraskad över prestationerna så. Ja, en semifinal här i maj, vad tror du om era chanser att avancera från den också? Spela final på nationalarenan? Ja, en semifinal på Studan till början med skulle vara trevligt. Så får vi se här. Vi har en match borta mot Landskrona den dagen när cupen ska spelas. Vi får se hur de har tänkt sig ihop där. Vinna cupen, vinna cupen, vinna cupen, vinna cupen.